Rospe Parsi, programchef för MENA-programmet på Utrikespolitiska institutet. Utrikesdepartementet utfärdade i våras en avrådan från alla resor till Iran på grund av det försämrade säkerhetsläget. Vad är det som har förändrats när det kommer till säkerheten i landet? Jag tror att det är kanske inte någonting radikalt nytt just nu, men problem som vi har haft med Iran i ett antal år nu, det är att människor som har dubbla medborgarskap fängslas och döms på mer eller mindre lösa grunder för alla andra brott. Och de blir då små brickor i ett ständigt pågående schackspel mellan ett antal länder i västvärlden. Ja, och det är ju bland dessa utländska medborgare som är frihetsberövade i Iran så finns det ju flera svenska också. Men vad är syftet från den iranska regeringens håll med att fängsla dubbelmedborgare? Ja, om man ska komplicera lite grann så kan man säga att det är delvis inrikespolitisk fotboll. Det vill säga det är delar av statsapparaten som tar de här personerna för att sabotera andra delar av statsapparatens försök att ha förbättrade relationer med omvärlden. Så den ena aspekten, den andra aspekten såklart är att de är helt enkelt paranoida med säkerhetsapparaten och är rädda för alla andra former av statliga organisationer eller försök till identiteten ska utgöra hot mot dem. Då misstänkliggör de gärna just människor som bor utomlands och därmed verkar utanför landet men ändå kan ta sig in i landet och prata språket etc. Så det är också det. Men sen är det också att de är i princip brickor som man använder för att få hem andra personer som länder i västvärlden har fixat. Så de blir en bytesvara. Jag förstår. Men vad görs då från internationellt håll för att hjälpa till? Ja, det kan man säga att problemet är att ingen lyckas sitta en magisk form för hur man får loss. Utan ofta så blir det i slutändan en sorts kohandel. Det vill säga om sig ett land i västvärlden tycker att den här personen som blir fast i dem är riktig nog och de i sin tur då sitter på något som de kan byta med. Ja. Men det är väldigt svårt att se till exempel att kampanjer eller avsaknader eller vilka typer av påstötningar som politiska instrument kan göra automatiskt skulle leda till någon blir fri. Så de få som har blivit fri frisatta. De har inte liksom funnit ett mönster i vad det var som slutade att fick dem fri. Men känner du till någonting, eller finns det någonting du tänker på som borde göras mer av för att fria dem? Ja, alltså, generellt så ska man ju säga såklart att man måste sätta hård mot hård. Det här är ju ett fruktansvärt grepp. Samtidigt så måste man ju också vara realistisk med det här, se varför de äger det här rum. I så fall vilka är det som helt inne är i riskgrupp. Rospe Parsi, tack så jättemycket.